fett dumt. Dag på anläggningen. Ja, det går inte anläggningen. Ja, just det, var ju det var. Anläggningen? Den var anläggningen. Det är bra. På byggen då? På bygga hus. Man kommer dit vid 10:30. Går hem vid 11:30. Ja, det är typ. Sen en halvtimme fika på det. Under tiden. Ja, då har vi hunnit äta lunch på den tiden. Man måste ha riktigt kära i 4,5 timme. Inte rakt ur grävmaskinen. Bra att hitta din roll, du kan bidra till dagens match. Ja, jag får väl försöka så gott som möjligt nu när man inte kan delta på isen om man säger så. Ja, det är lika bra det. Då ställer jag rätt klubborna istället. OCD:n är viktig liksom. Ja, precis. Man har koll på vad grejerna är och sådär. Det här kan ju göra så att vi vinner matchen. Ja, det kan ju vara det detaljer. Ja, exakt. Perfekt, vad är nästa steg nu då? Ställa från mig den här. Oj, oj. För jag ska kunna nypa med båda händerna. Det är perfekt det. Efficiency. Sax. Det var ingen sax. Får vi låta det då? Ja, exakt. Men du tror alltså att det blir en igen match när det är såna här detaljer som kan avgöra? Ja, jag tror det. Det kan ju påverka spelarna för att de blir glada när de har ordning på sina saker. Ja, men det är ju det. Halva grejen är att det är bra stämning i båsen. Ja, precis. Nej, men det blir vinst då. Ja. Vilket jävla skott då. Det gillar vi. Nu är din time to shine, liksom, så att säga. Fylla på vattenflaskan. Det är ju kösystem. Ja. Andra laget fyllt. Då måste jag vänta. Borde du inte vara störst först då? Men borta laget, de ska ju få lite förtur. För att det ska se bra ut. Ja, liksom lite ödmjuk sådär. Ja. Vett och etikett, som man säger Lindes. Ja, alltså, ja. Som man säger Lindes. Slog mig i huvudet. Det där tolererar du, för du är en bra människa. Ja, han är min kompis. Ja, vi säger så.
Det är påstått. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ja, jag blev buckla på. Nej, helvete. 3. Ja, men det är ju under 10 sekunder. Det är helt enkelt godkänt för att vara materialare. Jag har det blodet. Det ska man. Du ställer den här så att modet ska kunna greppa det. Ja, men det är tanken liksom. Eller han ska åt det här. Då. Ja. Då sitter jag och vi får tänka, hur skulle Notes ha gjort? Var går han in liksom? Tar han första dörren för han är lat eller går han? Det är där så det blir en lite kortare typ i sträck. Ja, just det, jag skulle hämta hans målvaktsklubba för innan matchen. Det glömde jag. Ja, men det är något bättre sig inte någon annan. Är det coach? Nej, men det är Per Hannes. Vi kommer vara med i Blantia. Ja, men det är du där. Jag måste vara med i plocken. Ja, men det är du. Du är ju det nu va? Hängde. En fråga som många undrar då, det är ju varför Jonte Sjöberg inte är med och spelar den här matchen. Ja, jag drog på mig en skala. Blånagen. Nej, fy fan, det är inte, det är tufft. Ja, det är ju svårt, man. Det påverkar ju konditionen ganska mycket. Så att, och sen, ja, sen påverkar det ju allt möjligt så att man inte kan vara med. Därför är inte jag med. Efter avblåsning så tacklade du till Sarri så började jag skratta sen. Han bara, oj, vad är det så här? Vad fan säger du? Visst är jag stark? Du är fan sämst i världen. Ja, men på dig. Ja. Vi väntar på utdelningen då. Det är många. Va? Om du vill ska jag åka med fuktorna långt. Ärlig. Där är du hört. Alltså de är så dåliga. Ja, jag tänkte. Som är. Alltså. Results in English, yes. Jag har korrekt engelska. Japp. Fast jag fick E på det där. Jag har ju sökt i Harvard, men jag kom inte in. Harvard University. Men det var ju synd. Ja, så fast så är ett år kvar i gymnasiet. Ja. Allt får hända. Japp, Elia. Fan. Men vad fan det blev det? Jag missade själv på skridskon här i tiden. Skulle ut som jag, bara 360 och så bara skicka iväg. Jävla kul nu. Tvåmålsskytten då, svårt liv du har. Vad ska du göra? Förklara dina mål i detalj då. Hur tänkte du på första där? Ja, alltså det är väl inget. Ja, första kassan. Nej, jag vet inte, jag bara drog en sida för att. Ja, jättesvårt bara. Första krysset, inga problem alls. Gå igenom allihopa. Jag siktar inte ens. Nej, nej. Det, ja, eller hur? Där sitter ju ryggmärgen och skjuter krysset för mycket. Andra då? Ja, andra vet du fan. Han ser, jag bara lägger en lopp på mål. Han ser en stor jävla lucka. Stolpen liksom. Och han bara... Och han siktar så länge. Det är en ny klubba. Det är nya klubban. Ja, det är det. Ja, visst är han lite längre också? Ja, det är det. Kommer upp från isen och du ser målet. Det som står där. Vi ser. King du är då. Där är du där. Vinst där bara. Det fortsätter då. Va?
Fan, det är bra fysiskt spel, Bosse. Ja, syn i helvete. Gillar det, var flera gånger så du gick in och sänkte lite för sig. Här är det säger. Jag skulle ha dabbat hela tiden. Ja, fy fan. Vi ser en dab tackling samtidigt som du hoppar in. Smack. King där. Du är kung där. Det är sikt att förlora mot Falun. Långbuss är sant. Ja. Hoppas det blir max då. Det måste det bli. Köpa lite godis. Fan vad kul killar! 3-10 år igen! Jag spelar emot på när jag märkar till dig liksom. Ja, jag vet. Men jag... Ovan klubba. Många olika variationer. Nej, jag tycker det är... Jag är inte helt nöjd med matchen. Det tror jag inte någon här inne är. Men grabbar, det är en styrka att vinna när man ändå inte spelar bra. Det tar vi med oss från idag. Ja, boys. 3 poäng då igen. Underbart. Skönt. Och ja, det är som Norrell säger att vi lyckas vinna på något jävla vänster. Nej, fy fan. Filip? Ja. Ja, jag får börja med att otroligt ledsen men att jag är skadad, men en del av sporten tycker jag så. Men den här spelaren tycker jag sticker ut mer än vad de andra och jag tycker han ska spela på det spelet han gör idag, så Blanfjärd. Nej, men... ja. Bra match då. Vann den. Nej, men jag tycker inte jag förtjänar direkt. För jag spelar inte så jävla bra. Eller alltså, spelar inte enkelt direkt. Men... ja, så är det. Vem är på mål? Mitt mål? Nej. Gå direkt på mål. Jag har inte skickat in den. Hoppas på det bästa bara. Ja, varför inte? Nästa ut, tycker jag. Ja, nu tar vi. Ja, fan, kom igen. Ett fiffande TV för 3 poäng! Det är vi, Pim! Hurra, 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 hurra! Right, in a fire, in a fire, in a fire. Live like a warrior.